Vi arbetar på Smedjans förskola strax utanför Falkenberg och på bilden så ser vi några av de barnen som är delaktiga i det här projektet. Det är femåringar från två av Smedjans förskolas tre avdelningar och tillsammans arbetar vi med ett projekt som barnen har valt att kalla Barnens Nyheter. Och Barnens Nyheter är en tidning där barnen själva lyfter verksamheten sett ur deras eget perspektiv. Till vår hjälp så har vi kamera och iPad. I iPaden så är det apparna Keynote och Picolage som vi just nu arbetar med. Vi har precis påbörjat ett samarbete med Långaväga förskola som ligger några kilometer härifrån. Och vi utbyter tips och idéer från våra verksamheter och delger varandra erfarenheter. Att arbeta med iPaden är ju nytt även för oss pedagoger, så att tillsammans med barnen har vi påbörjat en resa där vi ständigt lär oss mer och mer om vilka möjligheter som IT-tekniken öppnar upp. Här är redaktionen för Långavikas förskola. Vi har precis haft vårt första redaktionsmöte där barnen har gått igenom vad som finns i en tidning. De har hittat bland annat bilder, bokstäver och dödsannonser och frågespalter.